Så där. Då hälsar jag dig god morgon. Precis innan jag loggade på här så var det Anna, Anna och Anne som var med live. Det var lite roligt. Nu ser jag flera som har hoppat på. Lovisa hoppar på sändningen också. Och ja, vi är ju samlade här för att göra lite morgonyoga denna. När detta spelas in lördag morgon. Så vi gör väl det. Vi ser fram emot. Väl på plats knuggar vi handflatorna mot varandra. Låt handflatorna gå ihop, tummarna in mot bröstbenet. Låt ryggen växa sig rak och sträckt. Hakan lätt insjunken. Ögonen slutna, fokus i tredje ögat. Och bara sitt några djupa andetag. Fånga den här morgonstunden som finns. Och den stillheten som den ofta bär med sig. Och låt dig själv bara smälta samman med allting som är. Sudda ut gränser runt omkring dig. Bli medveten om dig själv där du sitter. Om dina tankar, hur känslorna går. Hur kroppen känns. Andra sinnesintryck. Och här finns också de långa djupa andetagen. Magen faller fram när vi andas in. Sjunker tillbaka in i kroppen när vi andas ut. Om du har möjlighet någon gång, testa vad som händer om du bara skulle sitta så här. En lite längre stund. Kanske 11 minuter, 22 minuter eller 31 minuter. De här cyklerna som yogan talar om att människan behöver gå igenom för att få en viss effekt. Att bara sitta så här sägs vara balanserande och centrerande. Och nu kliver vi in i passet med Om Namo, Gurudev Namo. Ett par gemensamma andetag innan dess. Vi andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Och andas in för att börja. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Andas in. Fångar det andetaget. Sitter och håller andan en kort stund. Smälter samman med allt som är. Andas ut. Kommer loss. Dags att om inte sätta oss så i alla fall ställa oss i vår egen lilla stol. Kommer upp. Fötterna lite bredare än höfterna. Ner med händerna, runt hälen, eller kommer runt på främre delen av foten. Ner med rumpan, parallell rygg, lyft upp huvudet, långa djupa andetag, fokus i tredje ögat. Och vi är inne i övningen.
För de allra flesta så blir den här ställningen inte som att du skulle sitta i en solstol och slappna av, utan det är en ganska så engagerande övning. Om vi hittar vinklarna, det vill säga att vi inte sjunker ner till golvet med rumpan, utan den ska vara upp så att ryggen är parallell. Och en sträckning på nacken. Vi får jobba både med lårmuskler, magmuskler och annat. Vi öppnar också upp för flöd och cirkulation längs stora sådana här energikanaler som löper inuti yogan längs kroppen. Och gör allt möjligt med de långa djupa andetagen. Och vi rundar nu av, andas in, står kvar i rotlås. Andas ut. Ta det på bästa sätt ur ställningen. Och landa sittandes i lätt meditationsställning. Där du landar i vila en kort stund. Bara känn och upplev hur det känns när vi går från anspänning till avspänning. Exakt när du andas in, namn när du andas ut. Fokuset i tredje ögat, både mantrat och fokuset, följer dig genom passet. Och vi andas in. Andas ut. Ta tag med bägge händerna och främre hanken. Dags för det här lyftet av ryggraden. Vi andas in, lyfter upp. Sträcker upp så mycket vi kan, andas ut, slappnar av. Och fortsätt. Andas insatt. Andas ut nu. Allt jämnt i ryggen, rak och nacken sträckt. Det är bara din intention och anspänning av att sträcka upp och slappna av som gör skillnaden i övningen. Känn också nu samtidigt att du är avslappnad i dina axlar. Inte biter ihop i käkarna. Och en sista gång, andas in, lyft upp. Håll kvar, gör rotloss. Slussa livskraften upp, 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 upp. Slappna av, andas ut. Bara låt händerna glida ut i knäna, tummen möta pekfinger. Sitt kvar och vila kort. Och kanske kan du känna efter bara ett par övningar vad som händer i kroppen och sinnet. Du andas in. Andas ut. Vi går vidare från sittande i lätt meditationsställning. Fingrarna fram, tummarna bak, armbågen ut åt sidan. Vi gör den här vi kallar för Tibetmaskinen. Varsågod och börja. In vänster, ut höger.
Och vi andas in i mitten. Armbågarna ut åt sidan, djupt andetag in. Håll, gör rotlåset, håll andan. Slappna av, andas ut. Kom ner, rulla loss. Och vila kort. Sittandes i lätt meditationsställning. Rygg rak, nacke sträckt. Händerna i gön mudra. Fokuset i tredje ögat. Och du andas in. Andas ut. Vi går vidare med twist med överkroppen. Nu med handflatorna ihop. Sträcker vi upp. Och vrider vänster, andas in. Vrider höger, andas ut. Och fortsätt. Andas in i mitten. Sträck upp, håll kvar. Gör rotlås. Andas ut. Kom ner. Och rulla loss, skaka loss. Vilar igen kort. Lätt meditationsställning. Vibrera satt när du andas in, nam när du andas ut. Och vi går vidare, vi andas in. Andas ut, kroppslyften. Räck ut benen framför oss. Jag knyter ner med händerna, sätter dem i sidan av kroppen. Andas in när vi lyfter upp. Varsågod och börja. Släpp ner med en liten duns. Satana. Och nästa gång rumpan är nere, bara andas in ett djupt andetag.
Håll andan, gör rotlåset. Andas ut. Kom loss med händerna. Vifta på fingrarna, skaka loss armarna. Vi låter benen vara kvar utsträckta. Går till nästa övning. Fäll över kroppen framåt. Tappa ner huvudet. Placera händerna där det känns bra för dig. Raka sträckta ben. Långa djupa andetag. Insatt. Utna. Och nästa gång du andas in, bara håll andan, gör rotlåset. Andas ut. Sjunk om möjligt fram lite till på utandningen. Andas in. Kom försiktigt upp. Fortsätt sträcka ut, vila på rygg. Dödsstilla positionen. Benen är isär, armarna längs sidan, handflatan är uppe på taket. Huvudet vilar plant ner mot madrassen. Känner magen jäser upp mot taket när du andas in. Sjunker ner i kroppen när du andas ut. Känner hur din kropp blir tung, hur du gör ett djupt avtryck. Om du skulle ligga på pudersnön skulle du sjunka långt ner i snön av kroppens egen tyngd. Och bara tillåta dig att fullständigt slappna av. Och vila. Och så tar du ett lite djupare andetag in. Och andas ut. Och kommer upp. Vi sätter oss i lätt meditationsställning. Korsar våra armar. Ta tag runt knäna, strax nedanför. Och andas in. Stretchar isär skulderbladen. Andas ut. Slappnar av. Fortsätt på detta sätt. Ryggen är rak, nacken är sträckt. Du hittar stretchen. Slappnar av, andas ut. Och fortsätter att jobba på detta sätt.
Fokuset alltjämt till tredje ögat. Och så är ett sista andetag in i denna övning. Håll andan, gör rotlåset, stretcha. Andas ut. Kommer ur ställningen. Vilar i lätt meditationsställning. Tummen mot pekfinger i grön mudra. Rulla loss axlarna, öppna upp i bröstkorgen. Bara känna och upplev vad du har skapat i dig själv så här långt. Ta ett djupt andetag in. Andas ut. Fingerkroksövningen, kroka tag med fingrarna framför hjärtat, dra isär, fokus i tredje ögat, dra lagom, rygg rak, nacke sträckt. Långa djupa andetag och vi är igång. Om övningen innan, mer hade fokus på att öppna upp baksidan på kroppen med axlar och skuldror, så har den här övningen mer fokus på att öppna upp framsidan och hjärtat. Bröstkorgen och halsen. Och vi andas in. Håller andan, fortsätter att dra, gör rotlåset. Andas ut. Slappnar av, seglar ner med händerna på knäna. Sitter några andetag i stillhet. Och du andas in. Andas ut. Tack för bågen. Kom ner på mage. Fånga tag runt anklarna. Eller där vi får tag. Gör oss redo. Och sikta på en minut. Varsågod, vi börjar. Lyfter upp. Och andas långa djupa andetag. Insatt. Utna. Sekunder till.
Andas in, lyft upp, håll i rotlås. Andas ut. Kommer ut. Och kommer runt. Och vila på rygg. Och bara fullständigt slappna av. En minut. Tänk så att när du andas in. När du andas ut. Och andas in igen. Och andas ut. Gör oss redo. För några minuter. Den avslutande meditationen. Fokus på gässan. Tungspets mot gommen. Händerna på knäna. Gyan mudra. Ryggen rak. Nacken sträckt. Vi lyfter upp blicken. På gässan. Lägger vårt fokus där, lyfter upp tungspetsen och är inne i meditationen nu. Långa djupa andetag, insatt ut nu. Mentalt fokus på toppen på huvudet på gässan. Håll koncentrationen, hitta tillbaka till ditt fokus. Vi rullar in på den sista minuten. Och där kan du skifta ditt fokus, släppa det från gässan, flytta ner till det tredje ögat, låta tungan slappna av.
Ta något lite extra djupt andetag in. Andas ut och bara sitt i kölvattnet av det som meditationen har öppnat upp för dig. Meditationen sägs övervinna egots begränsningar och att hänge dig till oändligheten, någonting som är större än dig själv, genom att bokstavligt talat lyfta blicken, ditt högre perspektiv. Vill du kan du sätta intentionen för dagen, några andetag i stillhet. Där kan vi släppa tag om något om våran intention, fånga tag i våra händer och de emot varandra. Handflatorna ihop, tummarna in mot bröstbenet. Måtte solen länge skina på dig, all kärlek omge dig. Du klarar ljuset inom dig, leda din väg. Och tre långa satna och vi andas in för att börja. Så. Nam Sat Nam Sat Nam. Jag bygger dock att tänka ner igen. Och tusen tack för denna morgon. Du som var med live här på lördagsmorgonen när detta spelades in. Och du som hoppade på och tog det när du kände att det passade dig. Hoppas det här har gett dig en bra start på din dag. Du vet väl om att du är fantastisk. Gå ut och gör någonting bra med den här dagen och ta hand om dig. Så kör vi de här sista dagarna. Jag brukar ju lämna möjligheten, och det gör jag också nu, att om du vill ställa någon fråga eller någonting du undrar över eller någonting du vill dela med dig utav, skicka det då till mig i ett direktmeddelande på Messenger. Frågan eller det du vill dela med dig av. Och sen så kanske jag, om det finns frågor, har kommit in tillräckligt många frågor, så samla ihop allt och gör en liten avslutning med frågor och svar. Så vill du skicka in någon fråga, någonting du vill dela med dig av, som du vill dela med till gruppen. Naturligtvis kan du göra det här helt anonymt. Yes. Ta väl hand om dig nu så syns vi. Hej då.